Hej och välkomna till psykologiscenen här på Bokmässan. Jag heter Jonas Mattsson och är chefredaktör för tidningen Modern Psykologi som ni kan köpa borta i kassan, precis som alla böcker som vi pratar om här på scenen. Med oss på scenen nu har vi Åsa Nilssonne, professor emeritus i medicinsk psykologi, legitimerad psykoterapeut, psykiater, krönikör i modern psykologi och inte minst författare. Det är därför vi sitter här nu. Ja. Du har skrivit en rad böcker, både fackböcker och deckare och romaner. Nu senast har du skrivit en professionell självbiografi, Processen, möten, mediciner och beslut. Välkommen Åsa. Tack. Kan du beskriva varför du har skrivit den här boken? Vad är det för bok? Tanken är att alla som har en profession, alltså när vi lär oss färdigheter eller kunskaper som är specifika för något behov i samhället. Man blir jurist eller man blir psykolog eller man blir taxichaufför eller vad som helst. Så sker det ju en professionell utveckling. Man växer in i sitt yrke på olika sätt. Och då har man ju vissa begränsningar. Det finns, för de flesta professioner så finns det lagstadgade gränser för det här får du göra, det här får du inte göra. Du får inte ta emot mutor, du får inte felbehandla folk, du får inte ändra din taxameter så att den visar dubbelt så mycket som den borde visa. Och sen så finns det situationer där man verkligen kan fundera, men kan jag göra det här? Är det här rimligt? Är det här etiskt? Är det här rätt? Och det är situationer som då inte täcks av lagen eller av den professionella sammanslutningens riktlinjer, utan saker som ligger lite utanför. Och där måste vi alla hitta vårt egna inre normsystem, vår egna etik, vår egna moral och låta oss guidas av den. Och att vara psykiater är ju att arbeta i ett fält där det finns mycket, väldigt många anledningar att fundera över vad man håller på med. Vi kan låsa in folk, vi kan tvångsmedicinera dem, vi kan sjukskriva dem, vi kan låta bli att sjukskriva dem, vi kan lägga in dem, vi kan skriva ut dem. Vi kan medicinera, vi kan hitta andra sätt att behandla på. Och då ställer man sig frågan, hur ska man nu förhålla sig till det här? Och svaret på det finns ju ofta inte i läroböckerna, utan det kommer med erfarenheten. Man gör någonting med någon patient eller i någon arbetssituation och så går det riktigt, riktigt jättedåligt. Ja, de flesta, den här boken består ju av en rad fallstudier som är ganska vanligt i den psykologiska och psykiatriska litteraturen. Ja. Men oftast så är det ju någon slags hjältehistorier här där behandlaren kommer fram till en lösning och så. Du har valt att berätta en rad historier om när du har misslyckats som psykiater, kan man säga, på olika sätt. Ja, inte alltid, men jag har i alla fall försökt att undvika den här klassiska berättelsen av typen att patienten kom, hade jätteundliga grönvioletta utslag, ingen förstod vad det var för något. Men efter 3 dagar så insåg jag att det var den mystiska urgofebern som bara fanns i ett litet hörn av Bolivia. Och jag visste att det bara var det här. Alltså den typen av professionella biografier tycker jag ofta är väldigt plågsamma att läsa. Därför att vi vet ju att oavsett vilket yrke vi arbetar inom så är vår yrkesverksamhet kantad av några riktigt dramatiska framgångar och några riktigt dramatiska misslyckanden. Jag har inte försökt att vältra mig i misslyckanden utan att snarare plocka upp några situationer där jag verkligen blev tvungen att tänka efter. Där det visade sig att kartan och verkligheten inte stämde. Och där jag var tvungen att fatta ett eget beslut. Ungefär som ett litet barn som har gått vilse i skogen. Och som kommer till en stig som går antingen åt höger eller åt vänster. Och så står ungen där och tänker, ja, jag måste ju liksom välja om jag ska gå hitåt eller ditåt. Och jag har ingen att fråga. Ett av de här fallen du beskriver, det handlar om dig själv. Yep. Det är du som är patienten. Det är egentligen en fundering över
vad det är att vara patient och när man är inom citationstecken sjuk. Jag hade den stora lyckan, får man väl säga, att få uppleva en riktigt rejäl panikattack. Efter det att jag hade lärt mig att behandla panikattacker hos andra. Alltså det var verkligen hela kittet. Det var bröstsmärtor som om jag inte verkligen hade vetat att det var panik så hade jag kunnat ge min högra hand på att det var en hjärtinfarkt eller någonting annat hemskt. Det var så kroppsligt. Och sen alla de här sakerna som man läser om, yrsel och golvet som går så här och rubbet. Och jag visste precis vad det berodde på. Och det var intressant tycker jag, därför att i och med att jag visste vad det berodde på och jag visste att det inte var farligt så blev jag liksom inte rädd för rädslan utan den fick vara. Så jag försöker diskutera vad är det för skillnad mellan att få en panikattack när man är helt oförberedd. Man kanske åker ambulans in till medicinakuten och det blir världens ståhej och man tror att man håller på att dö. Och sen så kommer någon och säger att nej, hörru du, det var inget fel på ditt hjärta. Du har ett EKG här, hjärtat går lite fort men allting är bra. Och man vet att allting inte är bra. Och vad händer då med ens tilltro till den medicinska professionen om man så vill? Om när det händer i verkliga livet, då får man i allmänhet en diagnos, en ångestreaktion eller panikreaktion. Man får en remiss till psykiatrin, man får lite ångestdämpande medicin att ta med sig hem. Och då har man ju signalerat till den här personen, A, du är sjuk för du får en diagnos. B, du kan inte klara det här själv och därför får du de här tabletterna. Och C, du behöver långsiktig hjälp, därför får du en remiss till psykakuten. Ja. Så jag tog min egen panikattack som ett exempel på alternativa sätt att förhålla sig när såna här saker händer. Och även för att diskutera lite hur mycket sorg och smärta och elände och ångest och allting annat som vi upplever som vi tycker är besvärligt. Hur mycket är rimligt att stå ut med? Hur mycket ska vi tänka att det här är en del av att vara människa? Mm. Ibland blir man väldigt ledsen, ibland blir man väldigt rädd, ibland blir man rent av förtvivlad eller ursinnig. Hur mycket möda ska jag lägga på att lära mig att leva med de här känslorna så att de inte leder över i någon destruktiv lösning? Men till exempel om man är väldigt förtvivlad så kanske man hoppar ut genom ett fönster eller man tar en överdos eller någonting sånt där. Och det är inte bra. Hur mycket ska vi då försöka tänka istället? Nej, men det här är ju jättebra. Vi lever 2017. Det finns en lösning som heter psykofarmaka. Och varför ska man behöva dras med de här känslorna när man lika gärna kan medicinera bort dem? Så det är lite den diskussionen som jag skulle vilja föra. Alltså var någonstans ska vi dra gränsen mellan det som ska behandlas och det där vi istället bör uppmuntra oss själva och andra att bli bättre på att ha det som vi har det tills att det går över? Du nämner psykofarmaka här och många av de här berättelserna de handlar ju om ditt beslut att i din verksamhet sluta skriva ut psykofarmaka. Ja. Vad ledde fram till det här beslutet för dig? Alltså som när man ska bli psykiater, då är man först på en psykiatrisk avdelning under grundutbildningen. Och i mitt fall så var det 8 veckor. Och då går man runt på en psykiatrisk avdelning eller öppenvården eller var man nu råkar bli placerad och får en liten känsla för vad psykiatri är för någonting. Sen kommer AT och då gör man ytterligare ett antal månader inom psykiatrin. Och när man sen bestämmer sig för att man vill bli psykiater så är det ytterligare ungefär 4,5 års arbete. Och under den tiden så måste man göra som man blir tillsagd. Man går inte som AT-läkare och säger att jag har förstått att den här operationen inte är så allmänt accepterad så jag tycker faktiskt att den här kliniken ska sluta operera på det här sättet. Det är liksom inte AT-läkarens roll, utan sådana beslut ska man fatta när man är färdig specialist. Så som AT-läkare gör man som man blir tillsagd och under specialistutbildningen så gör man också som man blir tillsagd för att annars så blir man inte godkänd. Och vad som händer då är att man sitter och i mitt fall behandlar en massa människor med psykofarmaka, med olika typer av handledning, med olika utfall. Och så måste man ställa sig frågan, men funkar det här då? Är det bra? Är det här en
typ av behandling som jag tycker verkar gagna patienterna. Och ju mer jag höll på, ju mer olustig kände jag mig inför den här typen av behandling. Inte minst därför att vi människor är ju väldigt, väldigt olika. Man behöver bara titta på alkohol. Man häller i någon en flaska vin, och vad händer då? Ja, det händer ju väldigt olika saker beroende på vem det är som har fått i sig den här flaskan vin. Och det var ju precis likadant med psykofarmaka. Att man kunde ha något, till exempel antidepressivt preparat, som på en person funkade jättebra, på en annan person funkade inte alls. På en tredje person så blev det bara en massa hemska biverkningar. Och jag tyckte det kändes väldigt otryggt och dessutom ganska lögnaktigt. För att man vet ju, för att få en placeboeffekt, vilket man också vill ha, så måste man ju säga: det här, förstår du, det här kommer att hjälpa dig. Du ska ta det här, du kommer få lite biverkningar, håll ut, du kommer bli jättemycket bättre. Da, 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 da. Och om man då faktiskt inte tror att det är sant, så hamnar man ju i samvetsnöd. Sen gick jag så småningom en psykoterapiutbildning och upptäckte att det mesta som man kan göra med psykofarmaka kan man också göra med psykoterapi. Och det kändes mycket mindre farligt, mycket mindre hotande. Mycket mindre som att man höll på att mixtra med en annan människas innersta på ett sätt som man inte riktigt förstod. Men du är, för fortfarande inte, så här. Du är inte helt emot psykofarmaka, vad jag har förstått. Jag är inte alls generellt emot. För det är en väldigt polariserad diskussion, så att vi landar rätt. Ja, men precis. Tack för att du frågar. Ja. Jag är inte alls emot psykofarmaka, förutsatt att rätt person får rätt preparat i rätt dos under rätt tidslängd och av rätt anledning. Då kan psykofarmaka funka jättebra. Men jag tycker att psykofarmaka ska hanteras av folk som är duktiga på att hantera psykofarmaka. Jag skulle egentligen vilja psykofarmaka som är cytostatika, ni vet, såna här mediciner som man använder mot cancer. Om någon av er kom till mig och sa att Rosa, kan inte du skriva ut ett recept på cytostatika åt mig? Jag har fått en konstig knöl i bröstet. Så skulle jag inte få göra det, därför att för att skriva ut cytostatika, som är väldigt potenta läkemedel, så måste man ha en speciell utbildning. Man måste alltså vara särskilt kompetent. Men jag skulle vilja att det var så med psykofarmaka också. Att de som skriver ut psykofarmaka skulle vara mera utbildade än vad genomsnittsdoktorn är. Jag tycker inte att AT-läkare ska sitta och skriva ut psykofarmaka hur som helst. Jag tycker inte att läkare under handledning eller utbildning som inte är färdigutbildade ska sitta och skriva ut. Och ni har säkert alla hört de här hemska historierna som går runt, som man inte får berätta i sådana här sammanhang, för då sägs det att nej, men hon drar ju bara anekdoter. Men det är ju faktiskt ofta så att psykofarmaka skrivs ut på grunder som helt enkelt inte är rimliga. Det är min uppfattning just nu. Och det tycker jag inte är bra. Du började ju jobba psykoterapeutiskt istället då. Ja. Och först utbildade du dig psykodynamiskt, sen KBT och sen vidare till något som heter dialektisk beteendeterapi. Ja, men precis. Hur gick den resan till? Den första delen av den resan var tidsberoende, därför att när jag började så fanns det ingenting annat än psykodynamisk terapi. Och det ställde mig inför också ett slags dilemma, därför att jag tyckte inte att den modellen av det mänskliga psyket som dynamikerna arbetade med stämde särskilt väl med min uppfattning om hur människor fungerar. Jag tyckte inte om att man var tvungen att hålla patienten lite vid sidan om. Man fick inte berätta vad man höll på med, man fick inte använda tekniska termer. De skulle man använda när man pratade med kollegor eller med andra handledare eller så, men med patienterna så skulle man anpassa sitt språk, och det var mycket där som störde mig. Och sen när den kognitiva terapin kom så blev jag så otroligt glad, därför att då var det plötsligt en terapiform som var kollaborativ, där man inte hade tolkningsföreträde nödvändigtvis som terapeut, där man faktiskt trodde att patienten på ett realistiskt sätt kunde redovisa för sina inre tillstånd. Jag upplevde det när jag skulle arbeta psykodynamiskt som att det var väldigt mycket av patienten säger att han inte är ledsen, men egentligen så är han säkert det. Medan i den kognitiva terapin så var det mer så att om någon sa att de inte var ledsna, ja, men då fick man väl utgå ifrån att de inte var det. Plus att man kunde vara mycket mer öppen med att
Jag tror att det här kommer att hjälpa dig därför att. Mm. Och det är så här vi tänker och så testar vi och så ser vi om det funkar. Och sen så småningom så kommer jag att arbeta med emotionellt instabila personer. Som det som brukar kallas borderline tidigare. Då kallades borderline, som fortfarande kallas för borderline ibland nu. Och den gruppen människor ansågs ju på den tidpunkten, i mitten av 90-talet, inte kunna gå i terapi. Men då till all lycka så var det en kvinna som själv hade varit patient, självskadande, legat inne årsvis på psykiatriska kliniker, som så småningom tillfrisknade och läste psykologi. Och då bestämde hon sig för att hennes bidrag till psykologin, det skulle vara att skapa en terapiform som faktiskt skulle kunna hjälpa människor som hade svårt att gå i vanlig terapi. Och då skapade hon den dialektiska beteendeterapin som var särskilt anpassad för människor som är rädda och köra och traumatiserade och har svårt med sina känslor. Och det var helt fantastiskt, en terapiform skapad av en kvinna för kvinnor. Kan du beskriva vad dialektisk beteendeterapi, hur går det till? Om du ska sammanfatta. Själva idén är ganska enkel och den är att när man får den här diagnosen emotionell instabilitet, då beror det på att man har svårt att reglera sina känslor. En känsla ska ju vara som blodsockret eller blodtrycket. Inte för stark och inte för svag. Har man för lågt blodtryck svimmar man. Har man för högt blodtryck så är det inte bra. Utan blodtrycket ska ligga inom ganska väldefinierade gränser. Om man då tänker på känslor. Hur arg skulle jag bli just nu till exempel om du ställde en ganska korkad fråga? Alltså tillräckligt arg för att du kanske skulle tänka dig för innan du ställde nästa korkade fråga. Men inte så arg att ni skulle vara tvungna att rusa fram och hindra mig från att strypa stackars Jonas därför att jag bara inte liksom kunde stå ut med att han satt där och liksom, ja. Så ilskan ska då inte vara så svag så att den inte märks, men inte så stark att den leder till överloppshandlingar. Och hela DBT går ut på att hjälpa folk att antingen minska intensiteten i känslor som blir för starka. Man är så förtvivlad som man vill hoppa ut genom ett fönster. Man är så ursinnig som man vill döda någon eller säga väldigt otrevliga saker. Man är så upprymd att man beställer en bil som man inte har råd med. Men inte heller att känslan ska vara så svag att man säger nej, men det gör ingenting att jag fick sitta och vänta på dig här i tre timmar. Det är så trevligt att sitta på bokmässan. Och, nej, jag hann visserligen inte äta någon lunch, men det gör ingenting. Nu är jag så glad över att du är här. Det är ganska mycket mindfulness i DBT. Ja, hela metoden är mindfulnessbaserad. Och med mindfulness menar Marshall Linehan här förmågan att kunna vara i sitt liv. Förmågan att kunna vara där man är, känna det man känner, se det man ser, höra det man hör, uppleva det man upplever. Respektera sina känslor, tankar, sig själv och andra. Och det visar sig att det går ju nästan inte att bedriva psykoterapi med en person som är någon annanstans. Men anta att jag tyckte att den här situationen var så läskig så att jag kopplade på mitt lilla automatiska leende. Och sen började jag tänka på någonting totalt annorlunda. Då skulle ju hela vårt samtal gå mig förbi. Och jag skulle kunna sitta där liksom och se ganska engagerad ut. Men i själva verket egentligen inte ha varit här alls. Eller om ni tänker oss att jag kom till Jonas för att gå på en anställningsintervju. Och så plötsligt så upptäcker jag att han ser ut precis som en gymnasielärare som jag inte alls kom överens med. Och då blir jag väldigt rädd och tänker att det här kommer aldrig att fungera. Och sen börjar jag reagera känslomässigt. Inte som att Jonas är Jonas, jag kanske aldrig träffat honom förut. Utan som om han var min gamla lärare. Och det drar igång en massa känslor hos mig som gör att jag inte kan göra mig rättvisa i den här intervjun. För jag blir plötsligt panikslagen. Mm. Och då tänker han att ja, men den där människan ska man kanske inte anställa. Men om jag kan vara här och nu, inte där och då som med den gamla gymnasieläraren, utan här och nu, då kan jag se att så väldigt lika är de ju egentligen inte. Och framförallt så sitter han ju där och ser ganska vänlig ut, vilket den gamla gymnasieläraren inte gjorde. Och då kan jag interagera med Jonas istället för att interagera med gymnasieläraren. Och det är på den nivån
man arbetar med mindfulness i DBT. Det är alltså inte att man ska sitta med korslagda ben och titta på en fjäril eller någonting sånt där. Och inte att man ska jobba med sin andning, för det är väldigt svårt för människor som där paniken ligger nära. Och där man kanske också har svårt att umgås med sin kropp. Utan det är förmågan att vara där man är och att kunna göra det bästa av de situationer som man befinner sig i för att livet ska kunna leda en dit man har lust att komma. Det tycker jag var ett jättebra slutord, för nu måste vi tyvärr avbryta. Tack så mycket, Åsa. Du kommer stå där nere och signera böcker i kassan. Alltihopa finns att läsa här. Exakt. Och ni kan också läsa en intervju med Åsa om den här boken i senaste numret av Modern Psykologi. 50 kronor får man det här numret.